Edvard av Silén, Pekka Heino, Jakob Dahlin och Fredrik Belfrage. Det finns ju ganska många kända namn på den här listan över de som har kommenterat Eurovision Song Contest för Sverige. Men det finns en som slår alla dessa på fingrarna rätt duktigt också när det kommer till antal gånger. Säg välkommen hit till radio- och tv-legenden Ulf Elving. Välkommen! Tack, det var vackra ord. Allt för vackra. Men du, 1977... 1978, 1979, 1980, 1981, 1982, 1983 och 1986. Jag abonnerade på det där jobbet då. Ja, men verkligen. Men du, man kan säga, du dominerade ju som kommentator i tävlingen då i slutet av 70, början av 80-talet. 8 gånger, det är ett ganska bra rekord för en Eurovision-kommentator i tv just. I radio så har ju både Kalle Oldby kommenterat 10 gånger och Carolina Norén har ju gjort det från 1999 ända fram till idag. Men Ulf, vad minns du mest från alla år och ifrån tävlingen? Jag minns ju mer det som hände före, alltså veckan, tävlingsveckan som alla pratar om nu också. Det är likadant när det är den svenska finalen. Tävlingsveckan är väldigt kul och lustfylld och alla inblandade artister, journalister och övriga går in i det hela med gott humör och njuter av den tid som är då. Det är ju för många någonting som aldrig kommer igen. Ja, för mig kom det igen vecka. Ja, ganska många. Och det är en väldigt rolig vecka. Ja. Det är mycket fest. Det är det? Japp. Är det får det du tolka som du vill. Ja, verkligen. Hur ska jag tolka det? Jag tolkar det som att det är kul. Ja, och det är mycket partyn och det är mycket äta, dricka och skratta och umgås och sena kvällar och sådär. Men sen mot slutet av veckan får man ju trappa ner den där grejen lite grann, för det är ju sändning också som väntar. Men du, kommer ihåg hur det blev så att du nästan abonnerade på den här platsen år efter år där? Det måste ha blivit så att jag var programledare för svenska finalen 3 år. Också rekord. Är det också rekord? Ja. Åh, herregud. Ingen som har gjort det 3 år i rad i alla fall. Men tänk att få gå till historien för någonting. Många saker verkar det som. Ja, just det. Jo, men då var det naturligt att kommentatorn, eller programledaren också blev kommentator i internationella finalen. Och sen hängde det där med. Ja, nu är det väl hetare än någonsin och jag hänger med där. Jag dras med i det sug som är kring det här evenemanget. Tycker att det är jättekul. När du tittar idag då, har du fortfarande någon slags kommentatorsryggsäck på dig så att du tänker på hur de som kommenterar idag sköter sig så? Ja, dessvärre ska jag väl säga. Har lite grann, det har du rätt till. Lite sånt finns det kvar. Sitter där och försöker rätta ibland. Osikter kan man ju ha. Du berättade några roliga minnen från innan här alldeles precis om från dina år. För det var ju storheter du fick åka med och kommentera. Björn Skifs bland annat. Mm. 2 gånger tror jag var med honom, om jag inte minns fel. En gång i Paris. Det var då han kom av sig. Och började trallsjunga i... Det blev alltid värre framåt natten. Men det var inte det. Nej, det var själva visste som honom. Björn Skifs är ju en underbar, trevlig och lättsam person. Han hade med sig ett klabb och några till som också är kul killar. Och de levde rövare på hotellet. Spöke, klädde ut sig till spöken en natt, minns jag. Spökade för kreti och pleti. Kul var det. Var det under påverkan av alkoholhaltig dryck också? Nej, jag tror, nej, det var nog inte så farligt. De var roliga ändå. Just det, utan. Jag har ett dåligt minne tyvärr, men jag kan inte plocka fram något just nu. Jag minns vissa möten med andra länders artister också som det var häftigt att komma nära. Det var ju många stora som var med där. Och jag åkte hiss med Galliatari en gång. Det är sånt där som jag inte glömmer. Och Galliatari var hon som sjöng, för den som inte vet, det sjöng Halleluja för Israel år någonting 79. Ja, hon var bedövande vacker, sjöng bra och var magnifik och jag mötte henne i hissen och som sagt det är ett minne för livet. Vad hände i hissen? Dessvärre ingenting. Nej. Men du minns låten och vi kan väl ta och lyssna på den, för det här är en av dina favoritlåtar, va? Ja, absolut. Thank you.
Där var den då, din favoritlåt från Eurovision, Ulf Elving, Milker Honey och Gali Atari och Halleluja som vann för Israel 1979. Fantastiskt. Tack för det. För lite gåshud. Ja, och du gillar tonartshöjningarna också. Jag älskar tonartshöjningar, ju fler desto bättre. Du, det är så här att Israel vann ju då 2 år på raken i slutet av 70-talet här. Och du berättade lite om det under låten här, att det var ju sånt otroligt säkerhetspådrag. Ja, det var ju det. Dessvärre var det väl nödvändigt då. Vi bodde på ett hotell som hade en pool, och runt poolen och på taken på hotellet gick det kopiskt beväpnade militärer som vaktade oss då, eller framförallt artisterna, eller vaktade hela evenemanget. Ja. Hur kändes det då? Ja, lite ruggigt. Det var ju, kändes ju inte helt bekvämt. Mm. Ligga och bada med KB-soldater runt om. Men trots det, du skulle gärna sätta dig i kommentatorsbåset igen, va? Ja, det skulle jag... Ja. Är det ett erbjudande? Ja, jag har ju inga mandat, men varför inte? Du har ju skött det ypperligt väl. Nej, ja, det är ju ett lätt och otroligt jobb, så visst. Ja. Du, jag har ju lovat att i det här jubileumsprogrammet så ska ju alla vinnarlåtarna från Eurovision få höras. Och jag tänkte vi skulle ta oss tillbaka nu till allra första början. Jag vet inte, kommer du ihåg någon av de här allra tidigaste låtarna? Ja, man har ju hört dem efteråt. Och ja. Det finns ju sådana här samlingsskivor som jag lägger på ibland. Ja. Då får man ju med dem, men jag minns ju inte dem från den tiden direkt. Nej. Det var ju ganska länge sedan. Alltså 1956 så startade ju Eurovision Song Contest, och här följer nu 50-talets alla vinnarmelodier, och man kan väl bara konstatera egentligen att de flesta är nog ganska så glömda, men ändå fina. Och franskan, det var ett hårt dominerande språk så här i början. 1956, Schweiz. Le frais couleur de pluie, regret de mes 20 ans. 57, Nederländerna. En charmant dan borde wereld weer net als vroeger, een sprook.
58, Frankrike. Protégé par mes bras qui entourent ton sommeil d'un rideau de bonheur. 59, Nederländerna. En beetje verliefd was je wel meer, meneer, dat weet je. Je hart kwam wel eens meer op een ideetje. Dat speetje maar, ach weet je, soms vergeet je wel een beetje gauw je eetje. Med gulliga. Ja visst, smäktande ballader och fjäderlätt underhållningspop. Men kom du ihåg dem? Nej, eller hur? De är ganska anonyma. Och du sa till och med här under att det låter nästan som samma låt hela 50-talet. Ja, de två första var ju nästan samma låt. Men jag gillar franska och Frankrike, och så att det var kul att höra. Det är väl världens vackraste språk. Absolut, ändå. Det är det. Kan du franska? Ja, lite grann. Du, jag tror vi tar oss in på 60-talet istället, och då kommer vi nog att känna igen några fler av de vinnande låtarna. Här är nämligen alla 60-talets vinnarhits. Bland dessa låtarna så hittar vi bland annat en dansk vinst och årets värdland Österrikes första vinst. Och märk väl också 1969s hela 4 vinnarlåtar. Så kunde det nämligen gå till på den tiden. 1960, Frankrike. '61, Luxemburg. Les amoureux, nous allons vivre sans vous, car le ciel. 62, Frankrike. Ne s'oublie jamais, s'oublie jamais, s'oublie jamais. 63, Danmark. '64, Italien. Lascia che io viva un amore romantico nell'attesa che venga quel giorno. '65, Luxemburg. '66, Österrike. Merci, merci, merci für die Stunden, chérie, chérie. '67, Storbritannien. '68, Spanien. '69, Frankrike. Nederländerna. Storbritannien. Spanien. Hej!
Va? Hej igen. Ja, hej du. Du såg riktigt glad ut under den här medlet, va? Ja, men här känner man igen nästan alla, måste jag säga. Inte alla, men de flesta. Det var kul att höra att det kom en poppig låt efter 11 år med Puppeton & String. Det var det första lite poppiga. 67, ja. Ja, just det. Men bra låtar ändå. Nu börjar det hända någonting här i Eurovision. Ja, det gör det. Verkligen. Jo, men det här med att kommentera, det är ju inte alltid så lätt. Det kan ju till och med vara ganska ett utsatt jobb. Får man några instruktioner innan hur man ska vara som kommentator? Kommer du ihåg det? Nej, inte på den tiden jag var med. Det var nog inte så mycket instruktioner. Och särskilt svårt var det väl inte heller. Det var ju bara att skaffa lite fakta och sen försöka vara lite lustig. Ja. Men inte för mycket kanske, men lite småkul mellan varven. Och det har nog blivit mer och mer viktigt. Jag började med att vara väldigt neutral, för jag tyckte att man skulle vara det. Och som jag nämnde, att tittarna får själva bestämma sig för vad de tycker. Men sen gick det upp för mig att man ville att kommentatorn skulle tycka och vara lite mer personlig. Och jag försökte dra det lite åt det hållet då. Du, en som har kommenterat, inte lika många gånger som du, men väl tre gånger, 1990, 1993 och 97, det är Janne Jingryd. Och när Eurovision 97 sändes, då kommer jag så väl ihåg det här, för att jag satt nämligen i en studio i TV-huset i Göteborg för ett engagemang där. Och jag minns så väl hur det kommer upp personer till den här studion och berättar att Sveriges Televisions växel var helt nerringd. Folk var mycket upprörda detta år av någon anledning. Det var dessutom första året som svenska folket skulle själva rösta fram vinnare via telefon. Och det finns ju här väldigt många underbara exempel på just personligt tyckande. Ofta mycket välformulerat och rätt roligt, men stundtals också rätt så hårt. Så här lät det när Janne kommenterade Eurovision 97. Cypern tillhör den exklusiva skara länder som aldrig vunnit Eurovision Song Contest. Och den här kvällen kommer nog inte att ändra på detta faktum. En countrybetonad hyllning till Flower Power-tiden i slutet av 60-talet. Vem det nu är som vill tillbaka till den. Den norska truppen här i Dublin är spiksäker på att Norge vinner. Det är den norska truppen ensam om. Men någon förnedrande sista plats blir det nog inte. Det finns starkare kandidater än Norge till den platsen. Nästa tävlande skulle egentligen behöva välgångsönskningar. Ett steg framåt och två tillbaka är Österrikes budskap det här året. Och det är väl ungefär så man känner det när man lyssnar på deras One Step. Men låten är för bedrövlig. Detta är egentligen en rent pinsam historia. Och om detta var det bästa i Nederländernas nationella tävling, så är jag väldigt tacksam för att jag slapp att höra den. Tjejkvintetten Mrs. Einstein gör verkligen inga storverk på scenen. Däremot lär de ha synts flitigt på olika partyn under den gångna veckan här i Dublin. På den typen av arenor har de sannolikt då högre kvaliteter än på scenen. Men en sak ska sägas till deras försvar i alla fall. De är inte sämre än låten. Och Mrs. Einstein har varken gjort den eller den erbarmliga koreografin själva. Bosnien-Herzegovina måste få ihop 158 poäng idag för att få vara med nästa år. Och skulle det lyckas, så är det en större sensation än om man skulle hitta intelligent liv på månen. Den saken är klar. Nej, det här går nog inte särskilt bra för Bosnien-Herzegovina. Nu ska ni få se på det märkligaste bidraget för året kanske, eller möjligen det näst märkligaste. Aldrig har någon melodi varit så nederlagstippad som Danmarks Stämmen i mitt liv. Heja Danmark, om det nu hjälper. Vi har sparat det värsta till sist. Nu ska ni få uppleva det mest smaklösa inslaget i den här tävlingens historia. Island satsar på något som man inte trodde var möjligt. Gummi och läder och en stank av 30-talets depraverade tyska nöjesliv i anslaget. Meningen är väl att det här ska vara erotiskt laddat. Det är det inte. Det är iskallt. Paul Oskar som sjunger har själv varit med och skrivit text och musik. Och om åtminstone det hade varit bra, så hade man väl kanske kunnat överse med det usla skådespelet vi ska få uppleva nu. Detta är en riktig kalkon som borde gått direkt i papperskorgen. Den här slåss garanterat i bottenskiktet. Men varning för er som är känsliga. Blunda de närmaste 3 minuterna. Janne Jingryd, välkommen till programmet. Tack så mycket.
mycket. Du hade verkligen en bra dag på jobbet här, får man säga. Ja, det var väl en av mina höjdardagar. Det vill jag nog hålla med om. Ja. Jag tycker det var fantastiskt. Det måste säga. Det måste, Janne, måste vara tacksamt att komma efter mera slätstrukna kommentatorer som jag då och göra det här. För det här var en uppvisning i elegant humor, välformulerat och roligt. Ja, jag har ju gjort kommenterat på traditionellt sätt tidigare. Detta var min sista gång, gissar jag. Ja. Som jag fick komma att kommentera det. Men vad var det som hände här egentligen, Janne, då? Det som hände var följande. Jag lyssnar igenom startfältet 97 som är det, jag tror att det är det sämsta startfältet i Eurovisions historia, så när som på vinnaren då, som var en höjdarlåt. Men i övrigt var det så bedrövligt som det var inte sant. Och sen började jag fundera över min egen roll. Så står det att jag är kommentator. Jaha, ja visst fan. Jag ska inte referera, jag ska kommentera. Kommentera betyder för mig att jag ska tycka någonting. Och sen att tittarna skulle rösta sen, ja visst. Men de bildade väl sin egen uppfattning oavsett vad jag tycker. Jag tyckte bara det var roligt att säga vad jag tyckte. Ja. Men fick du på plats då på Irland också höra det här med folks reaktioner under programmet? Jo, ja. Det började med att min dåvarande chef kom in i hytten under pågående sändning och sa att folk klagar, du är inte tyken. Jag sa, då får du ta över, för jag har mitt race klart. Men du har inte fått några bestående men efter det här i alla fall. Skulle du kunna ge dig på det igen som affär? Han ville göra det igen. Skulle du också kunna tänka det? Ja, det skulle jag definitivt kunna tänka mig att göra. Precis. Janne, tack så hemskt mycket för att vi fick ringa upp. Och för de som undrar, vad gör du nu för tiden? Jag frilansar mig fem som tv-producent. Har gjort så i 12 år. Det går alldeles förträffligt. Ja. Janne, tack så mycket. Och Ulf, hjärtligt tack för att du kom hit. Härligt, tack. Och hej Janne, tack så mycket. Hej, tack ska du ha och tack för att jag fick lov att vara med.